Jag ska ge mig på en till laxfråga. Kom in en typ av stim. Hur flera stycken idag. Jävlar, vad smular håller på. Ja. Typ som den förra. Den där jätteenkla fast lite annars. En aning svårare kanske. Så. Vi börjar så där. Det här är 12 tråd. Det är ungefär 12 eller 16 brukar jag använda. Tycker inte att det är så jävla noga. Men ska vi ha där. Men tunn är bra. Tunn och så lite fys. Lite styrka. Eftersom man ska försöka snitsa. Man får några extra larm med tunn tråd. Även om jag kan tycka att det finns något skönt rustik till att köra. Så det är riktigt fräske kanske också. Silverdagen. Det är snart tacos och fotboll. Hur ska det här gå? Det kan aldrig funka när jag ska skynda mig. Ja. Stabila mängder är dubbidubb. Och så är vi här. Så. Det här är ju på ett sånt där kopparrör som jag gjorde på förut. Det här är någon typ av orangebrunt. Så jävligt orange det märkte jag förra gången jag filmade. Men det är inte så väldigt orange faktiskt. Ganska brunt. Typ en sån där tuss. Snackade om att man skulle kunna snurra ihop. Det skulle bli typ som en tandpetare. Så inte så jävla mycket hår helt enkelt. När man har det så kan man ju då tapera bunten lite grann genom att trycka och dra så. Så man tycker att man är nöjd. Lite schysst, lagom schysst tapering så här. Helt bra det syns. Men, måtta in där nu har han. Klipper man av den nu så slipper man ju att klippa av moment sen så det är inte så dumt. Vänd på den. Fäst in den. Och snurra trådrullehållaren mot sols. När man ska liksom fästa in sånt här. Då kommer den att vilja lägga sig lite grann bakåt. Nu kan vi kolla det här då. Vart det är bra? Ja, det får duga. Jag kan till och med dra efter den en liten bit om man vill. Så. Och skillnaden nu egentligen. Det är att vi ska slänga in hacklet som på vingen. Helt enkelt. Ska jag göra inget hackar också. Jag gör som förra gången att jag river av det på ena sidan. Jag tycker att man behöver ha så jävla tjockt hackar. Ja, jag gör så helt enkelt. Något sånt där. Ta det gula först för att det var lite mindre. Binda fast det. Båda sidor. Här klipper jag bort för det var en så stor fjäderbit. Helt enkelt. Så lindar man bara det här då. Ja, uppe på vingen helt enkelt. Och här behöver man inte göra inte så många varv. Så jag gör typ 3 kanske. Max. Det är ju dubbelhacklar man så kan man göra typ 2 var. Enkelhacklar man så här så kanske man gör 3. Men det heter enkelhacklar. Skitsamma, du får heta det idag. Så. Fäst in den där. Kipp till kipp bort den. Utan att kipp till kippa av något annat. Sen viker vi bakvingen. Kan man ju kolla lite grann så att den här taperingen liksom bibehålls någorlunda. Ja, det tror jag. Sprid ut den över som sagt typ halva kroken. Och så kan vi snurra ner den då. Och
kasta in den. Sådär någonting. Som sagt, par varv med utan lim. Par varv med lim utan att limma så jävla mycket på allt annat. Ja. Och sen är det egentligen bara att göra samma sak en gång till då, fast med annat hår. Det här långa jävla svarta håret ska se mig. Svårt med långt hår är när man ska ha en kort bit av långt hår, så är det svårt att veta hur mycket hår det är kvar när man har liksom rivit färdigt helt enkelt. Sliter vi bort det där också. Så nu när vi har då lim och grejer så får man ju vara lite careful när man måttar den. Typ sådär långt tänker jag att jag vill ha. Bär bort den. Kanske man ska tapera först och klippa sen. Jag har inte tänkt på. Det är smart. Men någonting sånt där. Och så gör vi då same shit igen. Helt enkelt. Vi snurr. Där. Så. Oj. Kan vi även här dra efter den en bit. Så svart klump. Så. Och så tar vi vårat blåhackar istället. Smeta lite. Vad fan inte längre än det gjorde sig. Det är för du ändå. Del. Tjup. Vi bak och tjup. Och klipp. Så. Och så lindar vi lite blått hackar. Gick bara till skiten. Man märker att när man då fäster hackret, det är ju där liksom huvudet kommer bli. Man vill inte fästa hackret. En del fäster ju hackret liksom så pass mycket så det börjar sig bakåt och hålla på. Det blir ju ett jävligt stort huvud. Så gör inte det om man inte vill ha ett jävligt stort huvud. Nu är det ju samma del. Försöka få det att sprida sig snyggt och prydligt över tuben så vi får den lilla häppan till vinge. Ta en höft sådär. Och så upp. Så. Och så. Lim. Håll bort. Som inte ska limma på. Jag hörde någon som sa att det kommer en droppe lim i vingen som har förstört flugan. Jag vet väl inte riktigt om jag håller med om det, men det är klart att så jävla mycket ska det inte sugas upp liksom innan det börjar bli så att gången försämras. Så, som sagt, jag bara trycker dit den där. Så lägger jag en liten droppe lim. Framför på tuben, så, kanske lite. Så. Så tar man en typ av verktyg. I det här fallet en jävligt stor tubnål som jag inte riktigt vet vad jag använder till. Så smetar jag in på hela skiten.
enkelt. Jag brukar limma så här och så limma en gång till sen. Aldrig varit med om att jag har farit någon vart. Använd inte er bästa sax när ni klipper i närheten av lim. Så, och med den tubsnutten och så eldar vi lite grann på den tubsnutten så den blir som en tubhuvud. Sen så är det esta finita. Sen får till den här jävla faritan igen. Så ser det så ut. Inte så mycket klurigare än så bör man göra det heller. See you later.